Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på med Matteus 24 och har nu kommit fram till den 31 versen. Står det så här: med starkt basunljud ska han sända ut sina änglar och de ska samla hans utvalda från de fyra väderstrecken, från himlens ena ände till den andra. Och samlandet här, det handlar om att nu är det inte längre någon skillnad mellan judar och hedningar. Vägen till Gud är öppen även för hedningarna. Och det här handlar inte om något återuppbrukande, utan han har tagit bort muren. Nu finns det bara en typ av människa. Tack så mycket.